Min pappa är sämst på att använda emojis. Han använder den här som gråtskrattar i varje mening. Häromdagen skrev han, det blir pizza ikväll. Gråtskratt-emoji. Va? Farfar är sjuk. Gråtskratt-emoji. Sara dör. Och jag ska tillbaka och bara, ja jag vet pappa, farfar har verkligen sjukdom. Nej, nej, nej. Farfar har bara några timmar kvar att leva. Gråtskratt-emoji. Tack för mig, Douglas heter jag.